Varmt välkomna till det här seminariet Innovationspolicy för och nu. Sverige i ett internationellt perspektiv. Jag heter Göran Marklund, chef för strategisk omvärldsanalys här på Vinnova. Och dagens agenda är att vi ska ha först en presentation, eller presentationer av Erik Arnold, Sylvia Schwagsäger och Kristoffer Palmberg. Vi kommer sen att få kommentarer från Susanne Håkansson och Sverker Sörlin. Jag kommer att presentera alla dessa prominenta gäster och föredragshållare. När vi kommer så långt om en liten stund ska jag presentera presentatörerna. Vi kommer att ha en paneldiskussion och vi kommer också att fortsätta diskussionen i Nobel, alltså det här rummet, och i chatten efter klockan ett, eftersom vi troligtvis inte kommer ha tid med alla dessa inspirerande, tror jag, kommentarer och frågor som kommer att komma upp efteråt. Och vi avslutar 13.30. Innovationspolicy för nu, som sagt, det här är andra seminariet i den här serien Perspektiv på innovationspolicy. Erik Arnold är ju kanske inte behöver presenteras, men har varit verkligen med under hela dessa resa, 40 år kanske, och studerat utvecklingen här både i Sverige och internationellt, från Spro från början, disputerad där. Spro är ju en legendarisk institution i det här sammanhanget, och numera också Technopolis, eller numera Technopolis Group därefter, och grundare som vi alla känner till, tror jag. Sylvia Schwagsäger, professor i ekonomisk historia, men har också extremt många strängar på sin lyra, varit med i innovationspolicy reviews av många olika länder i OECDs regi bland annat, och expertgrupper på alla plan i EU och så. Kristoffer Palmberg är ju då Business Finland, från Business Finland. Numera driver han ett program som heter BEAM. Ska jag inte säga vad det står för egentligen, har glömt exakt vad förkortningen är, men det är det här med bistånd, att få ihop bistånd och innovationspolitik. Det är en intressant aspekt också i det här sammanhanget, och har ju varit med i OECD-sammanhang länge och disputerad från KTH faktiskt här i Stockholm. Och det här seminariet bygger i huvudsak på två stycken kapitel i den här nyutkomna boken, som ju förstås är Open Access, och det är kapitel 4 och 7, och den finns att ladda ner naturligtvis på den här länken som ni redan har fått ut i inbjudan. Ja, då tänkte jag faktiskt bjuda upp Erik för att ge oss en lektion, en kort sådan. Tack. Välkommen. Right. Ett fåtal minuter på en ganska lång period. Jag brukar tänka i termer av generationer av forsknings- och innovationspolitik. Det finns ju en historia. Vetenskap och forskning har ju regeringar i alla år jobbat med. Men om vi tänker den perioden där vi har mycket externfinansiering, den börjar egentligen efter andra världskriget med Vannevar Bush sin rapport till presidenten, Science, the Endless Frontier. Och där pushar man tanken att forskarna och inte samhället ska styra forskningen. Och det är en viss grad en motreaktion till Manhattan-projektet. Ja. Så har vi från 60-talet OECD finner på science policy, som låter oerhört vetenskapligt, men i praktiken är en princip att samhället ska spela en större roll i att bestämma vad som görs i forskningen och hur den kopplas till innovation. Numera kommer vi in i en tredje generation, kanske 15 år sedan, där vi börjar prata om samhällsutmaningar, behov för omställningar, vi diskuterar nyligen missions, etc. Och de olika stadierna här, de existerar samtidigt. Det är inte det att den första generationen försvunnit, den behövs fortfarande. Men varje av dem har liksom sin egen form för governance. Mycket forskarstyrt i den andra, blandning av forskare och samhället i mitten. Och numera ett frågetecken, liksom, hur hanterar man samhällsutmaningarna? Om man ser på ändringar mellan generationerna, så först där finns externa drivare av ändring från behovet av, eller uppfattar behov av att fokusera på forskarstyrning, fokus på innovation, växt och nu samhällsutmaningar. Jätteväsentligt för mig är att
bakom det här är det stora ändringar i teorin. Ja. Jag har jobbat med forsknings- och innovationspolitik i ungefär 40 år. Och mycket av den perioden har varit liksom, ja okej, praktikerna faktiskt vet bättre än forskarna. Men de här omställningarna inför forsknings- och innovationspolitik är i stor grad teoribaserat. Scopen ökar. Jag gillar att tänka i generationen därför att scopen då passar ihop med hur vi organiserar oss i en regering. Här egentligen är det utbildningsdepartementet. Här drar vi in näringsdepartementet. Och nu har vi whole of government, hela samhället som måste involveras i politiken. Så politiken blir mycket bredare. Det är inte samma sak i alla generationer. Man har ändringar i hur man gör governance. Man skapar i det här fallet forskningsråd, nya organisationer här, innovationsmyndigheter här, frågetecken. Återigen en fråga som måste besvaras. Och då ändringar i hur man fokuserar arbetet bottom-up i den första generation inriktat mot industriell innovation i den andra och nu samhällsutmaningarna. Och här har vi 80 års historia på en folie, så det är förenklat, låt oss åtminstone se det. Ja. Och här i Sverige, man kan återspegla de tre generationerna. Första generationen kan vi tänka kanske som något som börjar med Malmkommissionen i 1942, som bland annat beslutar att Sverige inte ska ha ett stort tekniskt forskningsinstitut, men att universiteten ska både vara humboldtianska och hela Sveriges forskningsinstitut. Ja. Och det är ett beslut som bör leva med oss fortfarande. Jag återkommer till det. Så i efterkrigsperioden sätter man upp först forskningsråd och sen sektorsråd. Och från 1950 så har vi det vi på engelska kallar en dual support system. Så en blandning av intern och extern finansiering av forskning i universitetssystemet. Här forskarstyrt. Sen kommer OECD med sitt science policy begrepp. Precis där vi har en produktivitetskris i Sverige. Vi har en diskussion om det så kallade technology gap mellan USA och Europa. Att vi ligger bak i Europa, vi måste modernisera, rationalisera, bli av med många jobb. Adopt American methods, som vi sa i diskussionen där. Och man har faktiskt den första OECD review av forskningspolitik, science policy, den gången i 1964. Som sa är att svensk forskningsfinansiering är fragmenterat, inte särskilt koordinerat och inte särskilt spännande heller. Ja, ni får gärna läsa boken Cockcroft, vad han så skrev. 1968 beslöt man med stöd från LO, med stöd från näringslivet, med stöd från så gott som hela samhället, Styrelsen för teknisk utveckling, som skulle ändra fokus från bara bortom av forskning till innovation. Ja. Så går vi in i en period där högre utbildning växer, sektorsforskningen börjar växa enormt från ungefär 75. En konstig historia med de här nya stiftelserna som vi på sikt egentligen fragmenterar ändå mer finansieringssystemet i Sverige. Och det leder upp till de organisatoriska reformen i 2000 som hamnar i Vinnova och de andra myndigheterna. Här går vi in i en tredje generation med strategiska forskningsområden, strategiska innovationsprogram, nationella forskningsprogrammen etc. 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 Nya typer av instrument där man provar att tackla på ett bredare sätt samhällets behov, och efter en stund börjar man diskutera samhällsutmaningarna. Och det som syns och sker, och detta är oerhört förenklat i diskussionen i Sverige, är att det blir en kamp, en maktkamp, en resurskamp mellan
första generationsfolket och innovationssamhället. Liksom. Så det är krav att universitet ska få mer basfinansiering som kompensation för att de får mer och mer externa medel. Lite konstigt, men så var det. Många diskussioner om att flytta extern finansiering typ från Nutek till universitetens grundfinansiering. Intresse av att öka forskarnas kontroll, governance över finansieringsmyndigheterna. Och här ser man i den här perioden blir forskarsamhället sintare och sintare. Ja. Så forskningsfinansieringsutredningen är mycket kritisk och minnar ut av forskning 2000. Som egentligen så vi måste inte kasta bort pengar på innovationsaktivitet längre. Det är inte statens jobb. Ge alla pengarna och håll makten till forskarna. Och i viss grad så fortsätter den diskussionen fortfarande. Bakom det här finns det faktiskt en ganska enkelt incentivstruktur. Det finns hävstangar som staten kan använda för att ha inflytelse över hur forskningssystemet fungerar. Så vi har utbildningsdepartement som ger basfinansiering till universiteten, som finansierar också forskningsråd, som kommer med extern excellensfinansiering. Och det sätter en miniminivå på kvalitet i det forskande systemet. Och här har vi liksom första generation. Sen kommer innovationsmyndigheter, men också andra sektors departement och myndigheter som serverar relevansfinansiering. Och frågetecknet då blir, vad kommer här? Vad behöver vi egentligen göra för att tackla tredje generations utmaningarna? Och det här med att skifta mellan generationerna är oerhört svårt. Lite grann historik här om hur STU som blev Nutek, som blev Vinnova startade. När man satt upp så visste ingen hur man skulle driva en innovationsmyndighet. Martin Färm kom från FOA. Han hade erfarenhet från forskningsråd som första direktör. Och han drev det som om det var ett forskningsråd. Många små kommittéer, äldre herrar som gav varandra små pengasummor som skulle brukas i universiteten. Ja. Genom de första åren så blev det ganska statiskt. Kommittéerna ändrade inte särskilt mycket. Budgetet blev mer och mer inlåst. Och man fick stark kritik där från Riksrevisionsverket. Och sen kom STU-kommissionen som gick något djupare in i hur man skulle fixa språk på något sätt. Mer involvering av näringslivet. Man börjar programmera, man flyttar ansvar för beslut från de akademiska kommittéerna till de enskilda handläggarna inne i organisationen. Man fokuserar bevisst på att lära vad man kan från innovationsteori. Lennart Elg bland andra var ganska väsentlig att importera de idéerna. Och man började efter vart, jag ska inte läsa det här, så ni får läsa snabbt. Men poänget var att man började uppfatta att det var inte bara längre att administrera. Det var faktiskt att bevisst ändra inriktningen tematisk och industriellt. Det var det som gällde när man skulle intervenera som innovationsmyndighet. Implikationer för dagens diskussion. OECD har tre gånger gjort innovations- eller forskningsgenomgångar av Sverige. Alla tre egentligen säger samma sak, fragmenterat, inte särskilt bra koordinerat, men Sverige fungerar likväl. Så intressen i koordinering är kanske lite överdrivet, kanske något man behöver ifrågasätta. Men frågan är, kan man då i dagsläget komma förbi stigberoende? Ja. Vi har fortfarande problem att använda instrument typ SIP, typ nationella forskningsprogram, på problem som ligger i samhällsutmaningsområdet.
så kan vi med det befintliga systemet tackla tredje generations problem. Ganska klart att vi behöver nya policies med bredare scope, mer stakeholders, nytt teoretisk basis, nya instrument. Återigen, kan vi klara av det här med de befintliga organisationerna, eller behöver vi ändra eller skapa någonting nytt? Det betyder absolut inte att liksom första och andra generationsaktiviteterna ska bort. De behövs fortfarande. Sista observation, att den krigen om makt över finansiering tycker jag är överdrivet. Vi har haft den i 50 år. Ja, ingen har vunnit på diskussionen heller. Så det är kanske dags att fixa det och gå över till nya och mer väsentliga frågor. Vilket då också innebär att universiteten, finansiering och governance måste också vara mer effektiv och liksom adressera det beslutet som Malm tog i 1942. Både och. Tack för mig. Tack så mycket, Erik. Jag hoppar in här och ber Sylvia och Kristoffer komma fram. För nu ska vi prata om just det här experimenterandet och försöken att hantera radical change. Jag tror att Erik hade upp här. Mm. Och både ett internationellt och ett svenskt och ett finskt perspektiv på det. Exakt. Tack så mycket, Göran. Så jag börjar väldigt kort och sen tänkte vi att det kunde vara intressant att Kristoffer berättar lite om Finland. För att i boken skriver vi ju ganska mycket också om Sverige, men de som sitter här i rummet tror jag kan ganska mycket om Sverige. Så vi tänkte att Kristoffer kunde berätta kort om Finland och sen sammanfattar vi. Men egentligen var det här, vad vi pratar om, vad vi tittar på i vårt kapitel, bygger liksom den här frågan när man rör sig, som Erik beskriv, från genom de här tre generationerna av forsknings- och innovationspolitiken och komma till den här tredje generationen där man kanske är idag. Men med det sagt ska man ju säga att de här tre generationerna i viss mån samexisterar. Så det är inte så att de avlöser varandra. Men i alla fall, när man nu kommer till det som ibland kallas för transformative innovation policy, transformativ innovationspolitik, vad kan vi då lära oss av praktiken? Och det har Kristoffer och jag, den frågan har vi ställt oss i ganska många år nu, i 5 år, för att vi båda, jag har jobbat 10 år på Vinnova, Kristoffer jobbar på Business Finland, och vi har försökt titta på vad händer när myndigheter försöker närma sig den här transformativa innovationspolitiken. Och då kanske bara till att börja med så kan man säga att den här transformativa innovationspolitiken, och Erik har förklarat det, men den kommer i mina ögon ur den här insikten att inte all innovation är bra för samhället. Det tog oss ganska lång tid att inse det, men till exempel finanskrisen har visat att det finns faktiskt innovationer som inte kanske är bra för samhällsutvecklingen. Så det, man kan inte ta för givet att alla innovationer gör ett positivt bidrag till samhället, till ekonomin eller till miljön. Och det blir ju mer, allt mer tydligt idag. Och den andra insikten är att samhällsutmaningar som vi handskas med idag, att de kräver en annan ansats och en annan innovationspolitik än den som vi har bedrivit i 30 år kanske. Och den tredje är då att forskning, vetenskap och teknik i sig själva inte räcker till för att tackla de här utmaningarna. Så jag skulle vilja säga att det är ur den här insikten som den här transformativa innovationspolitiken kommer. Och precis som du har beskrivit, jag jobbade ju på Vinnova då, tror jag, när den här insikten började. Så jag var med i den här resan där vi försökte förstå vad måste vi göra ytterligare förutom det vi redan gör. Och sen är det då den här andra, att transformativ innovationspolitik skulle jag vilja säga faktiskt påstå att man kan och bör och vill driva systematiskt och direktionell förändring genom innovationspolitiken. Och då bara lite medskick som jag tror de flesta av er här i rummet är medvetna om. Jag skulle vilja säga att transformativ innovationspolitik är inte så ny som man ibland tror. I den mån att det handlar om direktionalitet, det vill säga att man vill driva en önskvärd transformation, så har det funnits i olika tappningar. DARPA är ett exempel. Ergas som pratar missions and technology missions i sina artiklar beskriver också den här direktionaliteten. Det som är lite nytt, och det hade Erik också, att i det här att man har rört sig nu från vetenskapliga, teknologiska och kanske industriella missions, så som bedrivs på USA i DARPA, genom DARPA bland annat, nu till någonting som heter samhällsmissioner. Och den Lund-deklarationen som du också hade, Erik, är ju som många säger första gången som man i Europa i alla fall satte samhällsutmaningar på högt på dagordningen för forsknings- och innovationspolitiken, och det var 2009.
Och sen finns det många exempel både i nutid och dåtid där man har försökt jobba med någonting som man skulle kunna kalla för transformativ innovationspolitik. Och sen vill jag bara säga, för att av någon anledning, och jag tycker det är lite olyckligt, så hamnar fokus i den transformativa innovationspolitiken hela tiden på missions. Missions är bara en manifestation, skulle jag vilja säga, av transformativ innovationspolitik, och det är fel att stirra sig blind på den av många skäl som vi kanske kan återkomma till. Och slutligen att transformativ innovationspolitik ska ses som ett komplement, inte ett substitut för en mer traditionell innovationspolitik som kanske är mer inriktad på, eller huvudsakligen inriktad på konkurrenskraft och produktivitet och tillväxt. Och då lämnar jag över till dig, Kristoffer, så jag tänkte du får berätta om Finland och sen försöker jag sammanfatta vad vi hittade i kapitlet. Varsågod. Tack Sylvia. Ja, tack för inbjudan, trevligt att vara här. Det är alltid intressant att jämföra Finland och Sverige. Vi är grannländer och går samma väg, speciellt i dessa tider. Jag är lite yngre än Erik, men jag ska ge en liten överblick över vad som hette i Finland också, så att vi får en liten balans och så kan vi återgå till sammanfattningen. Finland har också gått igenom olika skeden, kan man säga. Jag har snittat det på det här sättet. Kanske det som är olika i Finland, att Finland är ganska toppstyrt i policy. Vi har alltid kanske mer behövt reagera på yttre kriser. Och den vägen kanske har haft en mer pragmatisk diskurs ibland. Och sen har vi givetvis vissa strukturella förändringar också i våra system. Men kortfattat kan man säga att vi har en första fas som man kanske kan kalla generation 1 eller 2. Som var en teknologidriven fas. Då handlade det mycket om att diversifiera Finlands ekonomi. Andra fasen, då var det frågan om att bygga ett innovationssystem. Och ganska långt i symbios med Nokia. Och det var också en tid av kriser och samtidigt en tid av tillväxt. Speciellt på Nokia och i IKT-sidan. Sen gick vi över till en ganska radikal, förvirrande kanske skede. Där vi börjar tala om ekosystem, vi talar väldigt mycket om efterfrågan och internationalisering. Det sammanföll med en global finanskris och samtidigt den nedgången av Nokia som skapar också tillfälle för nya företag att komma igång. Någonstans där så gjordes en ganska radikal nedskärning också i forskning- och utvecklingsanslagena som fick ganska stora förändringar och också en slags mindset-förändring i finsk politik. Idag står vi inför en perfekt storm. Jag tror att ingen av oss riktigt vet hur vi går vidare. Men det finns element av transformativ politik också i Finland. Jag ska gå lite djupare in i de här skedena så att vi kanske bättre förstår de val vi har idag. Den första perioden, det var en fokusering på teknologi. Finland var en ganska ung nation. Vi såg en stor skogsbransch, metall, verkstadsindustri växa fram. Man trodde väldigt mycket då på nya teknologier och man satsade mycket på IKT, på automation, även så småningom på bioteknik. Man ville helt enkelt diversifiera ekonomin mot nya områden och använda teknologin till det. På den sidan så kan man säga att det kanske största var det att teknikfinansieringsorganisationen Tekes grundades 83. Och då var det väldigt mycket fokus kring teknikprogram, teknikpolitik. Och man kan väl säga också att Nokia tog sin plats i den här diskursen. Finland blev ganska toppstyrt. Man inrättade ett vetenskaps- och teknikråd som ganska långt definierade guidelines. Sen hade man också kommittéer som de facto var lite inne på det att definiera sådana här teknologiska missioner. Så att också i Finland så redan då kunde man se en viss sån här systemnivåutveckling. I början av 90-talet kom vi in i en kris. Jag tror att vi lärde oss av Nokia och kanske förstod hur innovationer uppkommer och vilka förutsättningar som krävs. Vi började mer utveckla vårt innovationssystem och det blev kanske en förändring från direkt stöd till indirekt stöd. Mycket fokus på nya samarbetsformer mellan industrin och företag och forskning. Mycket fokus på industriella kluster och också på entreprenörskap. För att även under den här tiden så började vi se en nedgång, eller först en uppgång av Nokia som skapar mycket positivitet. Men sen så småningom började man se en nedgång på Nokias sida också. Kanske den mest kända approachen här om man tänker på implementeringen var de så kallade chockprogrammen som egentligen motsvarar ganska långt svenska sektorforskningsprogrammen. Så det var en konsolidering av industri och forskning och företagssamarbete
nya samarbetsformer och kanske mer utrymme också för städer och regioner att komma med, så att det blir en slags toppstyrd modell med inslag bottom-up, och där spelar också EUs regionala bidrag en ganska stor betydande roll. Den här tiden kanske var den tid då Finland blev någon slags mönsterelev inom innovationspolitiken, och vi var faktiskt bland de första som började anamma innovationssystemsansatsen om man ser tillbaka på dokument från den tiden, och vi hade även en innovationsstrategi, vilket egentligen var ganska långt före Sverige. Så att det fanns en ganska klar modell, och det fanns mycket, kan man väl säga, beundran för Finland och dess politik. Jag jobbar själv på industrins näringslivsforskningsinstitution, och vi hade otaliga seminarium för latinamerikanerna och andra länder som fascinerades av den snabba omställningen från skogs till high-tech-industrier. Efter det så kan man väl säga att vi var inne i en slags förvirringens decennium, kan man väl säga. Dels så hade vi en positiv utveckling, men samtidigt så började vi se problem kring Nokia. FoU-investeringarna kom neråt. Det blev en större push, eller egentligen press på att försöka faktiskt internationalisera finska företag och få ut all den forskning som utveckling som man hade investerat ut på marknaden. Så det blev slags en svängning mot kanske en slags prestigeförlust för science, technology, innovation, politik, och en mera fokus mot affärsverksamheter och globalisering. Samtidigt var fortfarande ansåg man det var viktigt att upprätthålla en hög FoU-intensitet i samhället. Så dels positiva aspekter, också Business Finland grundades då och försökte länka ihop de här olika funktionerna, det vill säga exportbefrämjande, FoU, till och med invest in politik. Samtidigt bytte regeringen, det blev mera högerkonservativ ideologi i Finland som ledde ganska direkt till en ganska kraftig förändring i mindset egentligen i Finland, och man på sätt och vis kanske var mer beredd att slopa tankarna från tidigare kring forskning och utveckling och hela den biten. Och man gjorde också ganska stora nedskärningar i Finlands FoU-budget som ledde till en stor förändring också på industri- och företagsnivå. Så att det var en tid av utmaningar. En kombination av top-down, toppstyrning med kombinerat med sådana olika industriella och företagsspecifika roadmaps. Jag skulle säga att nu är vi ungefär i efterdyning av den här tiden. Vi försöker hitta en ny modell. Det kan hända att vi gör det. Vi har, som också Erik lyfte fram, i Sverige en kombination av olika ansatser. Vi har dels den här gamla tanken att staten ska finansiera FoU för att marknaden inte klarar av att göra det på ett optimalt sätt. Vi har tankar kring att utveckla innovationssystem, regionernas roll, städernas roll, men samtidigt har vi en diskussion kring transformation och även missioner. Och även i Finland så har vi lanserat missioner på Business Finland som ska då så att säga sammangripet och hålla ihop också våra proaktiva aktiviteter. Men återigen så vill jag poängtera det som Sylvia sa, att det är bara en dimension av transformativ politik. Det sker också mycket annat i Finland. Så får vi se hur så att säga den här nya modellen utformas i Finland. Jag tror på Finland, jag tror vi fixar det, men att jag tror att vi alla står i ett vägskäl vad gäller framtiden för innovationspolitiken. Ett par poäng ännu. Jag är själv från Business Finland, och jag nämnde att Business Finland grundades 2018. Och då ville man sammanföra FoU-aktiviteter, promoveringarna FoU, export, investeringsbefrämjande, även turism. Och här var just kanske ett bevis för den här liksom, omställningen till att försöka tänka mer på marknader, på efterfrågan och hur allt hänger ihop. Och det har varit en ganska stor förändring i Finlands politik, och nu har vi egentligen en situation där vi har en ganska stor organisation som erbjuder en hel del olika tjänster åt företag. Och vi också jobbar med nya typer av så kallade hybridprogram, var vi försöker kombinera FoU med export och även investeringsfunktioner. Och samtidigt har vi en stark drive mot att adressera hållbarhetsmålsättningar och talar också om missioner och så vidare. Och fortfarande har vi ett starkt fokus på ekosystem, som egentligen är en slags variant av svenska SIP-programmen, bara att kanske fokuset ligger lite mer på företagsdrivna orkestreringar av
större tvärbranschspecifika ekosystem. Det som är kanske mest spännande nu tycker jag är det att vi kan, i och med vår nya organisation där vi har globala kontor också i 42 länder, så kan vi faktiskt försöka koppla globala marknadsmöjligheter konkret med lokala företag och kombinera sen det med både export och FoU-befrämjande. Men lätt har det inte varit, men det är en intressant möjlighet, och sen om man ännu lägger till hållbarhetsmålsättningen så blir det en ganska intressant helhet. Själv jobbar jag mer specifikt med snabbt utvecklande marknader, och det som vi har lyckats göra är det att vi har lyckats sammanföra utvecklings- och biståndspolitiken med innovationspolitiken inom ett litet konkret område som är mitt ansvar. Vi har sammanfört biståndsfinansiering med innovationsfinansiering. Vi jobbar också mot FN och utvecklingsbankerna. Och idén där är att försöka få ut finska företag till vissa marknader i Afrika och Sydostasien. Det här är kanske ett exempel på sätt och vis ett transformativt tänk, då du också behöver länka olika politiska så att säga, mandat ihop och den vägen nå transformation. Det som har varit kanske det viktiga här är det att vi har haft FNs hållbarhetsmålsättningar som en grund. Hos oss ser vi mera på dem som områden som det investeras mycket i och var det finns mycket marknadspotential. Medan på UD-sidan så ser man det mera som behov och möjligheter att påverka lokala utveckling på ett positivt sätt. Så det här är lite spännande. Men jag slutar här. Varsågod Sylvia. Tack så mycket Kristoffer. Och då vill jag bara kort sammanfatta i den här analysen som vi gjorde där Kristoffer och jag försökte titta på hur försöker Finland och Sverige orientera innovationspolitiken mot mer transformativa ambitioner. Hur har det gått egentligen? Och det här är sammanfattningen från vart kapitel. Då kan man säga att vi ser i båda länder att det har varit en betydande inriktningsförändring från någonting som har varit ganska non-directional som man säger och teknologifokuserat till någonting som försöker adressera samhällsutmaningar. Så den har vi sett i båda länder. Och vad vi också ser är att den här inriktningsförändringen har långtgående implikationer för offentliga innovationsprogram. Och det är lite det som Erik nämnde. Då pratar vi helt plötsligt om helt andra aktörer, helt andra målgrupper men också helt andra samordningskrav. Och sen ser vi att de här innovationsprogrammen som har lanserats under vad vi kallar mantrat av transformation och att man vill adressera samhällsutmaningar, att de i dagsläget fortfarande inte når upp egentligen till den här transformationsambitionen som de själva har ålagt sig. Och det är inte ovanligt för Sverige och Finland, utan jag har tittat på ganska många andra länder och det är samma sak egentligen överallt. Och de nya programmen och ansatser som vi ser växa fram, som till exempel utmaningsdriven innovation som var kanske den första manifestationen av en sån, och faktiskt den första skulle jag vilja säga i Europa, på det här som man kallar för för challenge driven or transformative innovation. Att de kräver helt andra kompetenser, de kräver helt andra modeller och helt andra aktörskonstellationer än vad kanske en gängs eller en vanlig innovationsmyndighet mäktar med eller är van vid att jobba med. De kräver också ett helt annat utrymme för experimenterande och risktagande. Och här kommer vi in i ett ganska fundamentalt problem att innovationspolitiken egentligen inte har ägnat sig så mycket åt risktagande, i alla fall när man tittar på transformation. Så det är ett ganska grundläggande problem faktiskt som blir tydligt nu. Att mycket av det som måste hända för att kunna uppnå den här samhällsomställningen som vi tror vi vill ha, att den är egentligen bortom innovationsmyndigheternas mandat eller räckvidd. Och det är någonting som jag tror vi måste fundera på mycket, mycket mer och kräva, som Erik sa, en helt annan form av policykoordinering, ledarskap och politisk vilja. Och därför sammanfattar vi då att det finns ett ganska tydligt gap mellan de starka normativa ambitionerna av programmen och initiativ och de transformativa egenskaperna av dessa programmens design, implementering och utvärdering.
Och det finns lite skillnader mellan Finland och Sverige som jag tror blev lite tydligare i det som Kristoffer beskrev och det Erik beskrev innan om Sverige. Det ena är ju att finsk innovationspolitik de senaste 20 åren har jobbat med ryggen mot väggen kan man säga, i och med att man har levt med nedskärningar, med ekonomisk kris. Där skiljer man sig ganska mycket från Sverige. Det andra är att vi har kommit fram till är att i Finland har den transformativa ambitionen varit inte lika uttalat. Den har varit mer implicit. I Sverige har vi pratat mycket om Agenda 2030 och att vi ska bedriva samhällsomvandling. Så den har varit mer implicit än den har varit i Sverige, den ambitionen. Sen, som jag tycker Kristoffer har visat väldigt väl, så har Finland haft ett helt annat globalt perspektiv på sin transformationspolitik och innovationspolitik. I Sverige och i många andra länder så är innovationspolitiken fortfarande väldigt nationell. Och det intressanta här finns ju en konflikt för att transformation eller den samhällsomvandling som vi behöver till exempel för Agenda 2030, den behöver ju en helt annan global kontext än vad innovationspolitiken har ägnat sig åt. Och därför tycker jag att Finland är inte ointressant när man försöker koppla bistånd och innovationspolitik, vilket vi inte har gjort alls på samma sätt skulle jag vilja hävda i Sverige. Och sen är det då så att man jobbar på ett annat sätt med policykoordination. Jag tror det du var inne på, Kristoffer, med pragmatism i Finland och också en krismedvetenhet spelar faktiskt en ganska relevant roll i att främja samordning, policysamordning och integrering av politikområden. Och sen har då Finland, Sverige, intressant nog skulle jag vilja säga, har jobbat med transformativa programmen väldigt bottom up. Det såg man i utmaningsdriven innovation, att man var ganska försiktig med att inte peka ut för tydligt inom vilka områden eller vilka utmaningar som skulle tacklas. Och Finland har varit mycket mer top-down, men kanske inte utifrån ett samhällstransformativt perspektiv, utan teknologiskt och industripolitiskt. Det är många, jag nu vet att vi är över vår tid så jag ska egentligen stanna här, men det här är vad vi kommer fram till och jag tror jag har redan beskrivit det lite grann i min tidigare. Så det finns det här glappet mellan den höga normativa och transformativa ambitionen och programmen så som vi ser dem idag, och det finns naturliga förklaringar för det, men jag tror det är bra att vara medveten om det. Och att egentligen, om man nu menar allvar med att driva transformation, så måste man fundera mycket mer på att gå från någonting som man kan kalla för traditionell samverkan och industry academic collaboration till någonting som vi skulle vilja kalla för att kurera kollektivt ansvar och mobilisering för transformation, och det är något helt annat. Det är väl kanske de viktigaste. Det här med risktagande återkommer vi till hela tiden, att det är en väldigt stor utmaning hur man får ett mandat att ta risker, de risker som krävs för att verkligen åstadkomma systemförändring. Och sen en annan sak som är lite spydigt, men det var när jag utvärderade EU-kommissionens European Innovation Partnerships, men också jag har varit ganska mycket inblandad i de här fem missionerna som EU-kommissionen har utformat. Och någonting som det låter kanske lite som sagt polemiskt, men det här med every agency wants their mission. Alltså det är faktiskt ett problem som inte heller är trivialt. Ledsen att vi gick över tiden. Tack. Det är ingen fara. Det var extremt värdefullt. Och jag tänkte nu be, och ni ska få tack och applåder alltihopa sen. Men innan det så måste ni hänga kvar för den här paneldiskussionen som vi snart ska ha. Men vi ska först be Susanne Håkansson om några kommentarer. Och Susanne Håkansson då jobbar idag på AstraZeneca ju. Men du jobbade länge på näringsdepartementet, eller ja, länge, men ganska länge. Ja. Och även på ITPS då, Institutet för tillväxtpolitiska studier, som senare blev tillväxtanalys. Men särskilt intressant i det här sammanhanget tror jag är att du var med i den arbetsgrupp tillsammans med Anders Flodström som år 2000 utredde vissa näringspolitiska myndigheter och gav det underlaget till den här utredningen som Hans Wigzell ledde, som sen då ledde till just det här. Hur tänkte ni då? Ja, jag har faktiskt... Ja, hej allihopa. Jag har tänkt på det här de senaste dagarna. Det var väldigt kul att läsa den här rapporten som vi skrev igen. Så jag var sekreterare i någonting som vi kallade en utredning på näringsdepartementet. Vi började i augusti 1999 och lämnade in vår rapport i slutet av november. Så vi hade väldigt kort tid på oss. Men när jag tittar på vilka problem vi adresserade och hur vi tänkte, så är det väldigt likt den diskussionen som vi hade idag. Så vi utgick ifrån ett behov av att adressera utvecklingskraft i samhället. Utvecklingskraft i kombination med ett hållbart tänkande, hållbarhet. Vi tittade på behovet av, eller vi sa också att det krävs ett samspel mellan offentligt och privat.
Men också inte glömma bort att förstärka och upprätthålla en stark kunskapsbas. Försvara forskningen, men samtidigt se till att vi jobbar med den kunskap som genereras. Vi pratar också om samverkan mellan olika kompetensområden. Och uppdraget i den här utredningen, eller arbetet som vi gjorde, det var ju att titta på de forskningsfinansierande verksamheter som fanns inom Näringsdepartementets område då. Det var 11 stycken olika myndigheter och organisationer som hade ett ansvar för att finansiera forskning. Och där kan man ju säga att vi höll oss, det var ju path dependency-tänkande där också. Man utgick från myndigheternas uppgifter och hur ska man kunna organisera det här på ett annat sätt för att få ett bättre resultat. Så det var inte så att hela systemet eller innehållet i det omprövades, det kan jag inte säga. Den tredje stora poängen som vi gjorde och förutsättningen, det var behovet av analys. Att ett forskningsfinansierande och innovationsstyrande system måste också ha tillgång till analys. Både inom ramen för de myndigheter som finns, de styrande organisationer, men också oberoende analysverksamhet. Och det var därför vi också föreslog ett inrättande av en särskild analysmyndighet som sen blev ITPS. När själva propositionen kom då. Vi pratade om behovet av att centralisera viss del av verksamheten för att kunna göra större och tydligare prioriteringar centralt, men också om decentralisering av själva arbetet för att vara så att bibehålla relevans eller utveckla relevansen för bästa möjliga nytta. Och slutligen så pratade vi mycket om behovet av samverkan mellan olika politikområden, och det tror jag är någonting som vi känner igen allihopa. Vi tyckte ju att det skulle finnas en innovationsberedning ledd av statsministern. Det var ju många som tyckte sådana saker. Det kom ju sen mycket senare också en sån till stånd. Och så vet jag inte om det gjorde så mycket skillnad egentligen, om jag ska vara riktigt ärlig. Men det var i alla fall en dröm och en tanke som vi hade. Så det här hände ju då. Det här var ju ett underlag då inför de propositioner som sen skrevs baserat på Hans Wigzells utredning, som du sa, och på den här rapporten. Och Vinnova bildades och ITPS bildades. Och nu, om man hoppar 20 år framåt i tiden, så vill jag bara kommentera. Jag jobbar på AstraZeneca nu och jobbar med policy och government affairs-frågor. Jag sitter i styrgruppen för AstraZeneca Sverige. Och jag har nu fått också lite personlig erfarenhet av att finnas som en aktör i innovationssystemet och mission-driven innovation. Och jag tänkte ge ett exempel, för jag är en av initiativtagarna till en satsning som har fått finansiering av Vinnova som heter Noll Vision Cancer, där vi tittar på hur kan aktörer samverka på ett bättre sätt med hjälp av den forskning och den kunskap som finns för att transformera cancer till en botbar sjukdom, eller en sjukdom som man faktiskt överlever. Och då har vi ju lärt oss väldigt mycket om både myndigheternas roller i det här, men också industrins och samverkansroller. Och det finns det här som ni tog upp med behovet av att experimentera. Det håller jag verkligen med om. Jag tror att man behöver få utrymme att experimentera i samverkan mellan olika typer av aktörer för att adressera de väldigt tydliga problem som man ofta ser. Men då måste också kanske finansieringen och kontrollmekanismerna följa med den här finansieringen. Så man måste kanske inrätta nya typer av kontrollfunktioner i den här projekten och den finansiering som finns. Så det är en reflektion. En annan är samspelet mellan radikal innovation och inkrementell. Det jag tror att man ska inte missbedöma vikten av att jobba med de små problemen. Vill man transformera samhället eller nå någon typ av vision, ett långsiktigt mål, så måste man både orka tänka stort och långsiktigt, men ta itu med de små konkreta problemen som finns, som faktiskt förhindrar förändring. Och inom cancerområdet är det otroligt tydligt att det behöver göras lagförändringar när det gäller hälsodata. Man behöver hitta former och finansieringssystem för att jobba mer med prevention, med tidig upptäckt, samtidigt som man har system på plats för att implementera nya behandlingsformer och nya organisationsmodeller inom vården. Det här måste man orka göra samtidigt. Och då finns det inte någonstans en människa som kan se allt det här samtidigt. Utan man måste lita till olika aktörers individuella eller kompetenser i respektive organisation, tror jag.
och på något sätt, ja, man ska samverka, men man kan inte tro att man kan styra alltihopa i en kropp. Det tror jag är jätteviktigt. Och sen vill jag bara säga en sak till med koppling till erfarenheterna från cancerarbetet. Och det är ju, jag representerar ju ett forskande företag nu och vi jobbar tillsammans med många andra liknande verksamheter. Och där är ju den medicinska utvecklingen i framkant. Det är fantastiska saker vad vi kan göra redan idag med genteknologi och med cellterapi och helt nya behandlingsformer. Och det kan vi forska om och det, så spenderar vi pengar för forskning och även akademisk forskning inom det området såklart. Men när det gäller den forskning som måste gå hand i hand eller den utveckling för att vi ska kunna implementera resultaten av den här forskningen så hamnar ju kunskapen om de systemen är alltid i bakvattnet på något sätt. Den sociala forskningen eller forskningen kring organisation och arbetsvillkor eller finansieringssystem i vården hamnar med nödvändighet efter. Man kan inte veta i förväg hur man kan liksom inte forska, man kan inte få evidens på när det gäller hur ett effektivt sjukvårdssystem faktiskt ska se ut. Man kan tro att man kan veta hur det ska se ut i framtiden. Man kan inte veta. Och det här behöver också hanteras, tror jag, i innovationspolitiken. Och det sista jag vill säga, förlåt jag har pratat för länge kanske, men det sista jag vill säga det är också att det finns en risk också med det vi gör nu med missionsdriven innovation, det är att det kommer lite för många kanske till bordet samtidigt. Det finns en risk att vi spenderar väldigt mycket tid med olika workshops och vi pratar och vi identifierar problem som är väldigt relevant och väldigt bra. Men på något sätt så måste det här dras ner till action så att vi faktiskt får till konkreta förändringar och tar de här stegen framåt med målet i sikte. Mm. Stort tack Susanne, det där var riktigt matnyttigt tror jag för vår fortsatta diskussion. Tack. Nu tänkte jag be, och du får stå kvar men du eller också sätta dig ner, Sverker Sörlin, komma upp och ge en annan kommentar, kanske från en annan vinkel då. Du behöver ju knappt presenteras, men professor i miljöhistoria på KTH är väl en bas. Men det finns ju många andra baser också. Du har ju varit med i många förändringar här, bland annat institutsrelaterade i Sverige och en del i Norden i övrigt och massa annat. Men du har en överblick över hela det här. Jag vill bara en grej så att du inte glömmer det sen. Det är ju att du också har tittat på den förra ljuset i norr, den förra industriella revolutionen i norr som vi nu står inför en pågående sådan. Och vad vi då förmodligen missade. Av bland annat sådana här grejer som med nödvändighet måste komma efter det sociala, det samhällsbyggande. Den hoppas jag att du inte missar i dina kommentarer, eller också får vi återkomma till den. Ja men precis, tack. Kul att vara med här och väldigt spännande underlag tycker jag som vi har utgått ifrån. Jag ska säga att just detta rum, jag tror att året var 2015, så tyckte jag nog att jag kände väldigt påtagligt hur den här transformativa policyn började ta konkret gestalt i rummet. Om jag minns sammanhanget rätt så var det så att jag och Mats Spänner var här för att presentera en rapport om hur samverkan fungerade i det här landet och så. Och det som var intressant det var att det var ganska många här som inte var de traditionella stamkunderna hos Vinnova utan de kom från vårdsektorn, inte minst den sociala sidan och så. Och så fort vi var klara med våra föredrag och diskussioner räckte man upp handen och sa i stort sett allihopa: vi vill också vara med på det här. Innovation ska inte bara handla om industri och teknik utan det måste liksom vara något bredare. Och jag gick från det här rummet med en känsla av att någonting pågår här. Och jag tycker varje dag sedan dess så har det här besannats och det gör det väl inte minst när vi står här idag. Då. Jag ska göra några kommentarer till det som har sagts här. För det första tycker jag att det är, och det gör jag ju lätt som historiker då, väldigt bra att det nu börjar historisera hela den här långa utvecklingen. Och att när vi går tillbaks till dels Martin Färm men också till Malm på sin tid på 40-talet så är det ju inte väldigt många år bak ytterligare till vi kommer till John Desmond Bernal och ett par andra, Robert Merton skrev också saker i början av 40-talet. Det är någonstans en viktig födelseperiod. Och sen att följa de här stadierna som ni gör med de här generationerna, det tycker jag också att vi känner igen lite grann, inget ont om det, att vi liksom vi har konsensus kan man säga kring att man kan dela in det på det här sättet och vi behöver göra mycket mer på det. Men jag skulle vilja säga att vi behöver också
kontextualisera den här ganska, det blir ganska fort en linjär berättelse om vår sektor, vi som sysslar med, är intresserade av innovation, vilka stadier har vi genomgått. Tittar man lite bredare så ser man ju att allt det här är väldigt sammanflätat med det som sker i samhället parallellt. Och det tror jag vi behöver bli bättre. Vi behöver tänka utveckla den här historiseringen för att förstå det här ännu bättre. Och det gör vi ju inte då bara, tycker jag, för att vi ska få liksom lite mer att pyssla med som historiker, utan därför att ska vi prata transformativ förändring så behöver vi först, vi ska, att den ska ske bredare idag, så måste vi också förstå hur den skedde eller inte skedde bredare tidigare. Så det är liksom en agendasättande reflektion, tänker jag. Att hur gör man riktig historia av det här, så att säga. Och då kan det ju ha en tyngdpunkt kanske mot ekonomisk historia, men det kan också ha en tyngdpunkt mer mot social historia. Det beror på vad man är intresserad av. Och min favorit i sådana här sammanhang, för att peka på att det finns mycket som inte, så att säga, har hamnat under konventionell Vinnova-radar, så brukar jag alltid peka på Hemmens forskningsinstitut som var en suverän och internationellt absolut toppledande forskningsmiljö i Sverige. Väldigt liten samtidigt. Och man utvecklar sådana här idéer om laboratoriekök och man kommer kostråd och sånt där, som har varit väldigt viktigt, men som inte riktigt har fångats av de här starka kopplingarna till stor industri. Och där finns det upptäckter att göra, tror jag, om man tittar närmare efter. Och då ska jag säga, på apropå institutsidan, att jag utredde ju då till det som blev RISE, kan man säga, för att göra en lång historia kort. För att det höll på något sätt att knaka i fogarna där ett tag på slutet på 90 och början på 00-talet. Det var som om hela den sektorn stod för sin undergång. Och då tänkte jag att det måste vi, så kan vi inte ha det, även om det mesta gott kan följa den malmska doktrinen, tycker jag, så behöver man också den där rörligare delarna i direkt och tätare kontakt med näringslivet. Och då tror jag att just instituten har varit också platsen som vi behöver, så att säga, en bredare historieskrivning om. En del specifika idéer och innovationer har kommit där. Men också universiteten. Universitetshistoria blir väldigt fort en institutionshistoria i ett litet exklusivt fack av specialister som är intresserade av just detta. Men herregud, universiteten som institutioner är så enormt brett samhällsverkande att en bättre universitetshistoria skulle vara också mycket mer samhällskopplad och kunna stödja den här innovationshistorien. Det var min första poäng. Den andra poängen har egentligen att göra då med hur vi kan försöka identifiera de, om man liksom skulle ta er berättelse ett stycke vidare och försöka fråga sig, var kan vi se de här interaktionerna som vi nu börjar tala om som transformativ innovationspolitik? Och då tror jag de finns på väldigt många områden. Om man till exempel tar det här du tar upp om medicin, till exempel, så tycker jag att om vi frågar oss varför lever vi längre, så det är klart det har rätt mycket med medicin att göra, men det har väldigt mycket med livsstilsförändringar att göra, med kost, kanske med liksom större samhällstransformationer. Idag pratar vi om stora problem, handlar om till exempel integrationspolitik. Hur är innovation kopplat till integration? Eller gå till en så vitt omtalad i detta land, kriminaliteten. Det finns en massa forskning på detta område och vi borde kunna innovera mycket mer för att hantera detta istället för att en gång i veckan skriva en ledare om hur dålig man är på polisen. Det kanske man är, men det är liksom någonting man skulle önska att de här problemen på något sätt togs på den sortens allvar som man tar det när man ska utveckla stora industriella sektorer och se på liksom investeringar och kunskapsuppbyggnad på det sättet. Eller ta utbildningen, som jag är intresserad mig ganska mycket för på senare år, utbildning och bildning de senaste åren. Och bara att lära sig siffrorna kan vara ganska nyttigt. Det kostar i samhällstermer då 400 miljarder ungefär. Det är inte så väldigt lite. Det är en ganska stor sektor. Och det är liksom vissa grupper då av kompetens, pedagogisk expertis och några andra, numera lite mer hjärnforskning och sånt där. Men fortfarande påfallande lite som ser på detta som ett brett stort innovationsområde. Och du kan gå till den sociala sektorn, du kan ta upp det ena efter det andra här liksom på en lång lista. Och för inte tala om lagstiftning och legala frågor som du också snuddade vid. Som inte bara handlar om att, så att säga, korta ansökningstider för att få sätta upp ett vindkraftverk. Eller snabba på så man får sätta in en ny medicin. Utan mycket brett är kopplat till samhällstransformationer. Jag tror att vi i någon mening har varit lite för mycket, som ni börjar förstå att jag tänker nu, i en tunnel i den här sektorn. Vi har varit i en innovationstunnel. Och den policytunneln börjar nu vidga sig. Och då öppnar sig liksom nya frågor. Och som vi bör ta på allvar och fundera över hur vi utsätter för mer kunskapsproduktion.
Och då skulle jag vilja avsluta det med min tredje punkt då här. Jag har tre punkter. Det har att göra med det här viktiga som Erik Arnold påpekade om svårigheten att göra ett skifte. Det kan man säga, det är svårt på alla områden, som alla vet. Det är svårt att ändra saker och ting. Inte minst med sig själv. Man vill gärna göra som man gjorde igår och sådär. Rutiner har också forskning visat att rutiner är kolossalt viktiga och stora hinder ofta för meningsfull samhällsförändring. Men hur gör man då skifte? Jag tror att det följer lite grann i förlängningen av det jag redan har sagt. Intresserar man sig för nya bredare områden, för att kunna göra det, och inte minst med ny forskning, då måste man också föra till innovationsfältet ny kompetens. Då måste man ha folk som kommer från samhällsforskning, kanske några humanister, sådana som har lite annan bakgrund i teknik och vad det nu är. Egentligen, vad som är relevant expertis kommer att vidgas. Och då kommer man också kunna generationellt, tror jag, bygga upp mer kapacitet på det här området genom att, som någon var inne på, omformulera mandatet. Det är också viktigt, det är så att säga en policyfråga. Men de som ska utföra jobbet tror jag behöver vara mixade på lite andra sätt. Med förlov sagt så har det varit ganska mycket reservatsbakgrund, skulle jag vilja påstå. Rätt mycket begränsningar i det. Och det håller på att vidgas och det bör vi gå längre i den riktningen. Men det är ju också en annan sak. Vill man vara då transformativ och direktionell, kanske det kan bli ett adjektiv som vi kan kalla för det, helt enkelt med direktionalitet, så kommer man onekligen också till en fråga om vilken riktning man ska gå. Då handlar det också om att formulera. Jag menar, säger man tillväxt så är det få som är direkta motståndare. Alltså det blir på något sätt bättre för alla någonstans. Och det kan vi gå med på. Men säger man nu ska vi ha en transformativ förändring i riktning mot ett samhälle som ska leva bättre upp till hållbarhetsmål till exempel. Ja, vad betyder det egentligen? Ja, då blir det en samhällsvision. Och då kan man ju ta upp den här norrländska utvecklingen för 100 år sedan. Det slutade rätt mycket med att man var duktig på att få ut det industriella, så att säga, innehållet, och råvarorna kunde utnyttjas. Men man glömde bort att man skulle göra ett samhälle. Och så fick vi istället 70-80 år av stagnant och ren tillbakagång. Jag kommer själv från ett sånt samhälle i inre Västerbotten som helt enkelt har gått ner. Så fort den första boomen var över så var det bara ut för. Och så gick det med väldigt många samhällen. Man kan säga att det var ett misslyckande på många sätt. Men vad jag vill komma åt här är spänningarna som då kommer att uppstå. Den konsensus som har rått, en sorts, det blir bättre för alla med tillväxt, den kanske inte är lika lätt att uppnå när man ska diskutera vilka värden vi ska egentligen satsa på och vilka prioriteringar det kommer att leda till. Det är inget skäl att avstå, men det är någonting som jag tror kommer att göra fältet, ska vi säga, lite intressantare i många avseenden. Och sen slutligen till det finländska här, kopplingen mot det globala och internationella och näringslivets, inte minst, intressen av att det sker. Där har vi ju stora aktörer i form av våra utvecklingsmyndigheter. Det ska bli något mindre nu i Sverige tydligen, men jag sitter själv i dess styrelse, nämligen Sida. Och det är klart att vi är ju väldigt mycket upptagna där med att diskutera hur vi kan få kombinationer med affärsutveckling och industriell utveckling och hållbar utveckling och så. Men ibland kan jag tycka, utan att vara kritisk mot Sida, men ändå, att vi skulle kunna ha mer interaktion med den här typen av diskussioner vi för här. Mer, så att säga, kompetensflöden emellan, så att det blir mer, så att säga, utväxling på detta. Det var mina synpunkter. Och väldigt kul, tycker jag. Stort tack, Sverker. Och vi kommer ju att fortsätta diskussionen där efteråt. Jag lovar att ni ska inte behöva fastna på kameran, ni som vill ställa frågor eller ge kommentarer. Men innan vi släcker kameran i alla fall, så vill jag be om Mats Benner är med oss. Hej Mats. Hallå, hallå. Professor och rektor, du hörs ganska bra, tycker jag. Jag kan höja rösten i avsaknad av argument, så höjer jag rösten. Mats Benner är, som Sverker sa också, har ju varit med i hela den här resan och har massa perspektiv på det här. Och nu tänkte jag fråga dig, Mats, för du är inte bara professor och rektor och har forskat om alltihopa det här i alla dessa dagar, utan du var också med i den utredning, den andra utredningen som kom då 2008 då, som fanns med på Eriks bilder. Och tänkte fråga dig, hur tänkte ni då och du? Och jag tänkte slå två flugor i en smäll, eller döda två fåglar med en sten, som det heter. Och då tänker jag dra lite grann på den här boken.
som ju är temat för idag. Närmare bestämt på sidan 16 så levererar vi en liten enkel förståelse av, man kan säga att grundtesen i den här boken är ju att smart policy och samhällsomvandlingar, det är inte någonting som kommer med ett litet silkesnör omkring sig, utan det finns egentligen potentiella sådana i hela tiden. Det handlar egentligen bara inom citationstecken om fyra omständigheter kring dem. Och de har egentligen alla talare varit inne på ett eller annat sätt. En handlar om att, kan man säga, att det finns en identifierbar kris eller en spänning eller en ofullständighet som någon eller några har identifierat. En annan, som ju senast Sverker var inne på, då, det är ju att det finns en slags expertis eller institutionella former som kan artikulera den här krisen och absorbera och ta emot den. Och den tredje delen i det är att det finns begrepp, alltså det finns en slags kunskapsproduktion eller annat som kan göra den här inte bara specifik till situationen utan mer generell och förståelig. Så det kan man säga, det är ju tesen egentligen i det här, alltså att samhällsomvandling eller samhällsutmaningar eller smart politik, de kan egentligen uppstå lite varstans. Det handlar som sagt mycket om förmågan att formulera och hantera en kris. Att det finns en expertis och myndighets- eller expertisstruktur som förstår sig på den och kan omvandla den. Och sen att det finns något slags begrepp som man kan grunda den i. Den här utredningen då, man kan säga att man hade också kunnat formulera frågan så här, Göran. Hur tänkte ni? Istället för, som du snällt formulerade, hur tänkte ni? Och hur tänkte ni egentligen? Och man kan säga att den här världen är ju lite intressant. Därför att även om jag har hållit på med det här området under ett antal år, så är det ändå så att det är slående hur man kan lära sig av forskning, även jag är en praktiker, så att om jag tittar tillbaka på den här utredningen och lite grann i ljuset av Eriks presentation, så kan man säga att den kom egentligen i en rätt olycklig skarv mellan kan man säga allt damm som hade rört sig upp under 90-talet och kring millennieskiftet kring det här med forskarsamhälle, olika typer av pengar å ena sidan, som ju utkristalliserats väldigt mycket i forskning 2000, respektive en förhoppningsvis mer mogen diskussion om hur vi formulerar och adresserar samhällsutmaningar, kunskapsproduktion tillsammans, som jag hoppas att den forskningsfinansieringsutredning som sitter idag och som ska vara klar nästa år kommer att hantera ett svar på, eller ett perspektiv på i alla fall. Så att den här utredningen då från 2008, den timingen var inte helt lyckad, därför att väldigt mycket frågor kring forskarinflytande frågor som var oerhört centrala i den forskningspolitiska debatten kring millennieskiftet, de var inte riktigt klara än. Det var väldigt mycket diskussioner kvar kring forskarinflytande kontra samhällsinflytande och så vidare. Samtidigt så var det ingen påtaglig kris eller yttre omständighet kring samhällsutmaningar som påkallade några djupare grepp. Det man så här i efterhand skulle kunna säga att var utredningens egentliga mandat, som den kanske hade kunnat fokusera ytterligare på, det var ju att det som var hela idén med 2001 års reform, nämligen att man skulle få ett slags finskt samspel mellan å ena sidan en grundforskningsmyndighet, alltså Finlands akademi, eller i fallet i Sverige då Vetenskapsrådet, respektive en samhällsutvecklingsmyndighet, i Finlands fall Tekes och i Sveriges fall Vinnova.
att där hade utredningen kunnat göra ett ganska stort grepp kring vad är det som saknas för att vi ska få till ett bättre samspel mellan de här två olika finansieringsströmmarna. För det var egentligen där vi befann oss någonstans 2007-2008. Vetenskapsrådet levde fortfarande i födslovåndorna av att slå ihop forskningsråd, fundera på vad begreppet kraftsamling egentligen betydde. Hur handskas man med tusenbrödrasyndromet som utmärker forskarsamhället vad det gäller förmåga eller oförmåga att prioritera? Så vetenskapsrådet hade tagit väldigt mycket tid på sig. Vinnova kanske hade varit väl snabbt med att sätta igång med ett samhällsförändringsmandat. Så man kan väl säga att den utredningen hade gjort gott i så här i efterhand att i lugn och ro kanske fundera på vad är det som saknas för att få till ett bättre samspel mellan dem. Och var ju därför, eftersom den också var en smula snabb i handlingen, så var den ganska drastisk i sina förslag. Snarare än att vänta in och låta tiden mogna för en, och där vi kanske är idag då, för ett större samlat grepp på vad vi vill med vårt finansieringssystem och hur vi vill att olika aktörsgrupper, alltså forskarsamhälle, myndigheter, marknad, politik, hur de skulle kunna mötas i och via forskningsfinansiering. För bara för att avsluta så kan man säga att det som Erik Arnold presenterar som tre generationer, vi kan ju också sätta tre rubriker på vad forsknings- och innovationspolitiken gör, eller vad den har för, ska man säga, fundament. I den första generationen handlar ju väldigt mycket om ett fokus på staten, alltså staten/nationen, alltså militär infrastruktur, industrialisering. Det är ju väldigt centrala frågor, kan man säga, fram till någon gång 1980-85 ungefär. Och sen då från 85 fram till för 10-15 eller år sedan eller någonting, så är det oerhört stort fokus på marknaden. Hur fungerar ett finansieringssystem i förhållande till en marknad som blir globaliserad och rörlig? Och låt oss säga de senaste 10 åren, och som ju framförallt Silvia tog upp i sin presentation, så handlar det om hur ser ett finansieringssystem ut som adresserar samhället? Där det är samhället i all dess komplexitet som utgör utgångspunkten och referenspunkten för forskningsfinansieringssystemet. Hur i hela friden matchar vi ihop komplexiteten i samhället med att sätta prioriteringar, utforma kvalitetsmål, utvärderingar och annat? Och det är där någonstans vi är idag, kan man säga. Så att, och det var väl där, så här i efterhand, den typen av utveckling som kunde skönjas cirka 2007-2008. Men det var lite tidigt, kan man säga, i den utredning som jag medverkade i. Tack så länge. Tack så mycket, Mats. Men du får gärna hänga kvar. Och jag tänkte att ni allihopa skulle komma fram och så att vi får tacka er innan vi kanske då inte längre filmar alla de frågor som nu kanske kommer. Och jag tycker vi ska tacka er allihopa, ni som dels har presenterat, och Sverker och Susanne. Och även dig, Mats, med en stor applåd.